Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom största och minsta värde i sidan 142 om du vill hänga med. Okej. Vi kan gå direkt att lösa en ekvation eller lösa en uppgift här. Så här. Y är lika med 1,5 x upphöjt till 2, så där med x upphöjt till 3, där med 5. Vi skulle titta det minsta värde och det största värde i intervallet 0 och 4. Så vi skulle ta största här senare och det minsta värde då vi pratar om. Okej? Så när vi pratar om värde, vi pratar om y eller f av x. Det är hela tiden den här vi pratar om, inte om x. Okej, vi pratar om det beroende variabel när vi pratar om största och minsta värde. Okej, hur vet vi det? Vi har ju extrempunkter, alltså minimipunkt och maximipunkt. Den ska vi titta först. Och genom att göra det så kan vi göra först med y prim. Vi deriverar först. Så har vi 3x, så tar vi 3x upphöjt till 2. Och sen vi ska göra den till 0. Så har vi 3x, så tar vi 3x upphöjt till 2 är lika med 0. Då har vi 3x som är gemensam faktor. Så har vi 1 genom x är lika med 0. Så har vi x är lika med 0 och x är lika med 1. Och det ska vara största eller lika med 0, så det går bra. Så vi kommer att testa y är 0. Vi kommer att testa y är 1. Och sen har vi y är 4. Det är den som vi ska testa. Och så ser vi vilken av dem som är största och minsta. Okay. Men vi vet redan att en av dessa ska vara maximi eller minimi, en av dessa. Okej. Då tittar vi när det är 0. Så det här är 0 minus 0, och där är 5. Så det är ju 5. När 1 så har vi 1,5 multiplicerar med 1 upphöjt till 2, så tar vi med 1 upphöjt till 3, och där är 5. Så den här är 0. Nej, förlåt. Man blir sur. Så 1,5 minus 1 eller 0,5, där är 5,5. 4, så har vi 1,5 multiplicerar med 16, subtraherar med 64, adderar med 5. Alltså 4 upphöjt till 3 är 64. Så 16 plus 8 är 24. 24 subtraherar med 64, adderar med 5. Då har vi 40, 35, negativ 35. Så vi har negativ 35 som är minsta. Största är 5,5. Som du ser nu är att vi har 5,5 som är maximi. Minimi är ju 0. Vi ska se, men minsta värde ändå är... Ah, nu hänger jag med hur den ser ut. Okej. Jag tänker hur den ser ut i grafen. Så här, om jag skulle kunna visa till er. X är 0. Y och 5, det är vår minimipunkt. Så har vi... Om här är 5. Och sen går det upp så. Går det upp så. Och sen. Så. Och sen. Så. Det är därför att som ni ser här när det är 4 är negativ 35. Den som är viktigt är att det finns extrempunkter. Som här, där. Det här är extrempunkt. Det här är extrempunkt. Det här är extrempunkt. Det här är också extrempunkt.
Men inte alla är global. Maximi, globalt. Globalt betyder att det är de som är verkligen högsta och minsta. Men det finns också som är lokalt. Det kan vara den här extrempunkt, lokalt minimi. Men det finns högre. Det här är ju k är lika med 0 här. Här också är ju, ja, om den går upp så nu, så där är det också k är lika med 0. Och här också är ju k är lika med 0. Om det går ner nu så har vi k också där är lika med 0. Men vi kan inte kalla dessa två här. Och vi kallar det a, b, c, d. Vi kan inte kalla c och d som är globalt. Därför det finns högre och mindre än dem. Då kallar vi dem lokalt. Okay, vi fortsätter. Bestäm det största och minsta värdet av funktionen x upphöjt till 3 minus 6x upphöjt till 2. Intervallet 1 och 7. Så först vi ska titta på f prim av x. Så skriver jag här det största. Och vi har det minsta. F prim av x är ju, vi har 3x upphöjt till 2 så blir det 12x. Okay. Så det ska göra den till 0. Så har vi 3x upphöjt till 2 så blir det 12x är lika med 0. Så har vi 3x som är gemensam så har vi x upphöjt till 4 är lika med 0. Så har vi x är lika med 0 och sen x är lika med 4. 4 ingår i intervallet så vi ska testa den. Men 0 inte ingår så vi behöver inte. Så vi ska testa f av 1 och sen f av 4. Sen f av 7. Det är de som vi ska testa. Okej, så f av 1. Så har vi 1 subtraherar med 6. Det är lika med negativ 5. 4 så har vi 64 subtraherar med 6 multiplicerar med 16. Så har vi, vad blir det? 64 subtraherar med 6 multiplicerar med 16. Negativ 32. Och sen har vi 7. Så har vi 7 upphöjt till 3 subtraherar med 6 multiplicerar med 49. Så 7 upphöjt till 3 är minus 6 multiplicerar med 49. Så har vi 49. Det största är 49. Minsta värde är negativ 32 i det här intervallet vi pratar om. Sista exempel här nu då. Vi har FT. Det kan vara temperaturen med tiden. Eller jag vet inte. Då har vi 30 är där med 0,6 T upphöjt till 3. Så där är 0,06 T upphöjt till 4. Vi ska titta på största och minsta i det här intervallet. Först och främst vi måste titta på f av t så att vi kan ta globala, eller inte globala, ja, lokala extrempunkter. Det kan vara de också globala, det vet vi inte än, som har hänt här. 4 är ju globalt. Det var en extrempunkt, men det är också globalt i det här intervallet. Okay. Vi ser, tittar. Ja, då har vi 0,18. Nej, 1,8. 1,8. T upphöjt till 2, så tar jag med 0,24. T upphöjt till 3. Så har vi, om vi tittar på T upphöjt till 2, så har vi T upphöjt till 2, så har vi 1,8 subtraherar med 0,24 T är lika med 0. Så har vi T är lika med 0 och den andra har vi 0,24 T är lika med 1,8.
Sí, más te vara. 1,8 dividido med 0,24. Så är vi 7,5. Noll komma sex. Okej. Så. Vad har vi? 7,5 ska vi testa. 0 ska vi testa och sen 10. Så vi ska testa att vi har f av 0. F av 0, nej, 7,5. Och sen har vi f av 10. Så, vi har 30 här redan. Det är 0, 0 redan där. Och sen 7,5 så har vi 30, där är 0,6. Multiplicerar med 7,5 upphöjt till 3, subtraherar med 0,06. Multiplicerar med 7 upphöjt till 7,5 upphöjt till 4. Inte negativt där. Ska vara så där, så att ni blir inte förvirrad. Vad blir det då? Vi har 30 addera med 0,6 multiplicerar med 7,5 upphöjt till 3. Subtraherar med 0,06 multiplicerar med 7. 7,5 upphöjt till 4. Då har vi 93, och vi säger cirka 93. Och den är 10, så har vi 30 addera med 0,6 multiplicera med 1000. Subtrahera med 0,06 multiplicera med 10 000. Så har vi 30 addera med 600. Subtrahera med 600 också. Det är 3. 30 igen då. Okej. Då har vi minsta här nu är 30. Största är 93. Okej. Då har vi den här nu. Klart med största och minsta värde. Så om du är klart med den här genomgången så går du direkt till sidan 142 till 145 så att du ska inte glömma. Och gör då 21, 24 till 21, 33. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.